Omgång 4 i Allsvenskan är färdigspelad och vi ska i dagens video gå igenom alla matcher som har spelats i denna omgång och i slutet av videon går vi igenom fantasyomgången som vanligt. Glöm inte att gilla, prenumerera på kanalen så rullar vi rätt in i dagens video. Det är otroligt taggad som ni ser. Hammarby Varberg, Hammarby som lyckades komma tillbaks lite från den där tuffa derbytorsken som man fick förra veckan och gör det med bravuren då man gör en bra match mot ett väldigt svagt Varberg som inte jag tycker alls kommer upp i nivå. De har lägen som vilka andra lag egentligen i övre tider av tabellen hade kunnat göra mål på, men det är Varberg vi snackar om och de har inte kvaliteterna som krävs i de lägena kan väl jag tycka. De har några lägen, en period i första halvlek som jag tycker är väldigt bra. Bajens 1-0 mål är otroligt dåligt försvarsspel bara och sen inlägget är hur dåligt som helst men ändå lyckas sitta fram till ja, en mittback i Varberg som styr in den till 1-0. Sen kommer Bajen ut i andra och gör mål direkt och då kände jag inte någon mening att titta på den matchen. Det stod sig och Hammarby får samtliga 3 poäng vilket man också räknar med när man möter Varberg på hemmaplan. Degerfors Elfsborg, en match som jag faktiskt kollar på men ja, som la till lite där i första halvlek. Jag såg 1-0 målet som Elfsborg gör, det är väl lite som det är ett klassiskt fotbollsmål och sen gör Degerfors alltså 1-1. Då vaknar jag till lite, ett ganska fint fotbollsmål skulle jag vilja säga. Och sen gör samma snubbe Gudjonsen 2-1 målet i 600 matchminuten efter ganska konstigt läge egentligen där man tror att Johan Larsson är den som är sist på bollen och den som slår in den. Men det är tydligen en styrningen eller skottet innan som Gudjonsen får till som går ribba in. Det var ju det som var lite frågan. Var den inne, var den inte inne? Det spelar inte så stor roll när Johans... Larsson satte returen liksom. Men jag tycker ändå att Degerfors gjorde en bra match och förtjänar väl kanske ett kryss. Djurgården, Göteborg kan man förvänta sig ska vara en väldigt fin match och sådär. Men det var det ju absolut inte. En otroligt tråkig match som jag kollade på O'Learys faktiskt. Och de gör ett ganska turligt mål. Det målet är ju bara så här. Ja, det är ju lite Göteborgs situation just nu. Att de får mot sig sådana där mål som bara studsar dit och dit och sådär. Men hela det dit och dit läget kommer ju från att målvakten i Göteborgs lägret gör en jättedålig och dum boxning som leder till allt det här vilket gör att de får in 1-0 via Findell. Och därefter är det klart att Djurgården är det bättre laget. Göteborg skapar halvchanser som de har gjort tidigare matcher också men lyckas inte få det där bra skottet som leder till ett mål. Göteborg är otroligt svaga just nu och lyckas inte med någonting i princip. Och jag tycker att man ser lite tendenser av att Djurgården är inte samma sits, för det kan man inte säga. Alltså Göteborg är... ja, där de är. Men Djurgården förväntar jag mig mer när de möter ett Göteborg hemma till exempel. Sen är det klart, man har en 1-0-ledning, då är det, man har 3 poäng, men behöver inte gå för det på samma sätt när det står 0-0, såklart. Men någonstans så blir det lite så här att man, jag tycker inte man är speciellt bra alltså, i Djurgårdslägret. Och när man får möta lite svårare motstånd, när man möter Sirius som ändå är bra på bortaplan, när man möter Halmstad som är bra borta, då ser man att Djurgården kommer få problem. Alltså det känns egentligen som att alla lag är väldigt svaga just nu, bortsett från typ Häcken, Kalmar och Malmö. Det är väl de tre lagen som verkligen har visat att de kan vara och räkna med den här säsongen. Resten tycker jag har varit skräp. Vissa mer än andra. Djurgården är väl inte det lag som har varit mest skräp så. Men tycker jag att de har inte alls kommit upp i sin högsta nivå än. Vilket de kanske lär göra i fortsättningen, jag vet inte. Men de tar 3 och det är... De tog en 3, de har inte tagit så mycket 3 den här säsongen. Men de tog en 3 i slutet av dagen, det viktigaste. Kalmar, Halmstad, en match som jag inte såg. Men det är Rajovic som står för matchens enda 2 mål där. 2 väldigt fina mål på ett sätt. Och ja, Halmstad har ju visat att de är starka hemma. De har slagit Djurgården och AIK, men borta har man mött Degerfors och man har mött nu Kalmar. Och då får man lite mer problem. Så ja, jag vet inte riktigt vad jag har Halmstad på hemmaplan. När de alltid har räknat med, men borta känns det som att de är det här bottengänget som man ändå förväntar sig på många sätt. Men det är hemmaplanen och deras val där som jag tror kommer rädda upp deras säsong lite. Det fick vi bevisat här ännu en gång. Men Kalmar fortsätter gå som tåget efter derby. Alltså jag är så trött på att sitta här vecka in vecka ut och vara så jävla deprimerad. Kalmar är väldigt bra just nu. De lyckas med väldigt många grejer och sen deras premiärförlust mot Bayern. Har de mött Bayern? Nej, det har de inte. Mot Malmö så har de gått som tåget och de går väldigt bra just nu. Som tåget. Fattar ni? De går som ett tåg. För de går jävligt snabbt. Och bara rakt fram. Mot 3 poäng. Tack. Sirius Häcken, en match som Sirius förlorar med hela 4-1.
Och det var ju ett resultat som inte jag såg framför mig. Det här var ju min omgångens skräll på många sätt. Och jag trodde att Sirius skulle kunna få med sig ett kryss. Man har fått de tidigare tre matcherna i Allsvenskan också, vilket gör att man har 3 poäng efter 4 matcher. Men det blev en torsk här mot Häcken, som är numret för ett stort. Jag tycker inte Sirius är jättedåliga, och 4-1 tycker inte jag speglar matchbilden. Sirius har lägen, de har ett typ av spel som jag tycker är väldigt attraktivt på många sätt. Jag tror att de kommer kunna göra mycket bra matcher här framöver. På lördag till exempel kommer de göra en jävligt fin match, ska jag säga. Men som jag sa, Häcken är för bra, och det sa till och med Gerzic, tror jag, i den matchen där, att det spelar ingen roll vilken taktik eller hur Sirius väljer att spela. Är Häcken på det humöret som man var mot just Sirius där, så kan inte de vinna, för de har bättre spelare, de har bättre go i laget på många sätt också. Då blir det tufft för Sirius, så jag tycker man såg lite tendenser till det också. Sen ännu en gång, 4-1 spelar inte alls matchbilden. Tycker mer att ja, men 3-1 skulle ha, det kan kunna vara. Jag vet inte, de gör saffmål i slutet. Sirius får skylla sig själva. Sen kommer vi då till Värnamo, som lyckas besegra ett AIK som förlorar sin tredje match detta året på bara 4 matcher. 3 förluster brukar ju vara någonting som AIK kanske får minst in på omgång 15 eller sånt där. Men nu är man alltså där redan i omgång 4 med 3 förluster. Och de förlusterna kommer mot Halmstad borta, vilket är en tuff bortamatch, det är det. Den kommer mot Norrköping hemma. Hemmamatcher ska man alltid vinna, speciellt om man spelar i AIK. Värnamo, vilket man absolut inte ska förlora. Det spelar ingen roll hur jävla bra de än är. Man ska inte förlora mot Värnamo. Värnamo, var ligger ens Värnamo? Jag sa ju till och med i videon att efter Bayern-vinsten där, att jag kommer inte vara kaxig efter det här. Efter slutsignal och hela den videon var jag skitkaxig. Men efter det, dagen efter, så var man tillbaks på det här. Att Bayern var jättedåliga. Vi var egentligen inte så jävla bra. Vi utnyttjade bara Bayerns misstag. Och vi gjorde matchen till vår på många sätt. Och vann första bollar och sådär. Vilket vi alltid brukar göra i derbyn. Spelar ingen roll hur dåliga vi är. Vi kommer alltid vara bra i derbyn. Och därför såg jag inte någon jättestor mening av att vara kaxig och förvänta sig att vi skulle köra över Värnamo, ska köra över alla lag i Allsvenskan. För det tror jag inte, och tror fortfarande inte. Jag tror verkligen inte det från och med nu. Jag kommer vara otroligt negativ när jag tippar AIK framöver. Det kan jag vara väldigt ärlig med att säga. Det är otroligt jobbigt just nu. Och när man möter ett Värnamo och inte har ett enda skott på mål, så är det faktiskt riktigt tufft. Sen så är det lite så här, hade vi bara haft 2 skott på mål den matchen, på de lägena vi hade, då hade vi gjort 2 mål. Vilket jag tycker säger en del. Modesto har ett läge i första halvlek som jag tror att han styr ut själv till en hörna blir det ju. Men jag tror att det var han som assist på bollen, och hade han bara fått träff på det lite bättre hade vi haft 1-0 där. Sen blir det ju det här 1-0 målet för Värnamo som är jättesnyggt. Det finns inte så mycket att säga om det. Sen är det jättedåligt försvarsspel. Ytan han får där när Modesto går ut, Papagiannopoulos är borta i Nangijala, håller på och härjar. Han får jobba hem, han får en helfri yta här. Pettersson, vad fan hette, avlossade ett väldigt fint placeringsskott i bortre. Sen tycker jag väl att som målvakt så måste du vara beredd på att det skottet ska komma där. Det finns inte jättemycket mer ställen han kan skjuta på. Så Nordfelt, med den rutinen, den klassen han har, tycker jag borde ta, eller försöka bättre på det läget. Jag tycker han ska ta det, helt ärligt. Jag skiter i vad ni säger, han ska ta det. Och efter det så kommer Fischer och grabbarna in, och Fischers läge som han missar, det får mig att, ja, det tror jag man ser i videon också. Alltså, inte nog att vi är i en tuff period nu, men när vi får såna där lägen, man får inte missa dem. Vad är det för nivå? Absolut, Fischer har varit lite småskadad, har inte haft den här starten i AIK som han vill ha, med 90 minuter och spela hela tiden och sådär. Hade han kanske spelat från start, vem vet, hade han varit lite mer på tårna där och kunnat få in den på ett helt annat sätt. Men någonstans, det ska inte spela någon roll. I den kalibern som han har, i den liksom spelaren som kommer in till AIK, som alla såg som så här, han är för bra för Allsvenskan, vad han har gjort innan, han är helt otrolig. Nu tror jag fortfarande att vi kan få se den Fischer, men den vi har sett än så länge, det är ingen höjdare. Och att man missar såna där lägen, det gör det bara ännu jobbigare. Jag hade kunnat ta det här på ett helt annat sätt om vi hade förlorat utan det där läget till exempel, utan Modestos läge, utan att vi har de där lägena som ska vara mål. För nu blir det ju det man tänker på, inte egentligen hur dåliga vi egentligen var, för det är rättvist resultat. Ska man se till chanser, absolut, hade kryss varit rättvist, men är det något lag som ska vinna är det Värnamo. Jag vet liksom inte vad jag ska tro om AIK när man går från en Bayern-vinst och att man tar den energin som man borde fått då, det självförtroendet, den lättnaden, och går in och gör en sån här match. Och det här skulle jag säga är näst bästa matchen vi gör. Det här är näst bästa matchen vi gör, och det säger en del. Vi har Bayern som är vår bästa, vi har Värnamo, vi har Halmstad och vi har Norrköping. Den här ligger tvåa
Och vi förlorar mot Värnamo. Sen ska jag vara ärlig med, hellre att man förlorar mot lag som är lite sämre rankade. Det hade varit mycket jobbigare om vi förlorade mot Bayern. Vi hade mot, körde mot Djurgården och förlorade där. Vi körde mot Göteborg, vi torskade där. Det hade varit mycket jobbigare på de sätten. Nu är det mot bottengängen och man tar inte, alltså man tar inte någon speciellt seriöst. Du fick en trea, vi bajs, tar våra poäng, det spelar ingen roll. Så det skönaste är såklart att den vinsten vi har tagit och de poängen vi har tagit, om vi ska vara helt ärliga, är mot just Bayern. Hade det varit att vi vann mot Norrköping, förlorade mot Bayern, och hade man mått mycket sämre. Så det är väl det enda ljuset man kan se nu i den här långa jävla tunneln alltså. Blev lång. Så tappade jag luren också. Gud. BP Mjällby, en match som BP lyckas vinna med 2-0. Jag sa ju att BP skulle lyckas ta poäng där. Sen var jag lite mer inne på kryss, jag tippade 1-1. Men det blir ett Mjällby som inte alls kommer upp i nivån. Jag har bara sett första målet som Oscar Pettersson gör, vilket är ett väldigt stort klassmål. Det är ett otroligt bra avslut som gör att hans värde stiger såklart. Sen har jag har ingen koll på den matchen överhuvudtaget. Men BP vinner och nu är det bara ett lag i hela serien som inte har tagit ett enda poäng, och det är IFK Göteborg. Det finns alltid lag som har det sämre. Och sen har vi väl det bästa laget just nu i hela serien, Malmö FF, som gjorde sin fjärde raka seger mot Norrköping hemma. Och den här såg jag inte, men vinner man 3-0 så är man, ja, det bättre laget. Och Malmö fick in några andra målskyttar för en gångs skull. Kiese Thelin gör sitt femte mål för säsongen, han gör första målet där, har inte sett det målet. Jag har inte sett Veckas mål heller som han gör i andra halvlek, men jag har sett Taha Alis mål. Den signalen han ger till sin kollega att slå den här bollen, han får den, han gör det han gör bäst, dribblar. Och därefter så blir det ett öppet mål för Taha att bara lägga in bollen lite enkelt, vilket alla spelare och alla människor i hela världen skulle lyckas göra. Kanske inte Victor Fischer, men annars skulle varje person lägga in den här bollen bara i mål. När Taha Ali får göra mål och hela den biten, så känns det som att Malmö är på en väldigt bra plats. Taha Ali är ju inte känd för att dra in poäng direkt och göra mål assist, utan han är mest känd för sin kant där, stå och dribbla och hålla på och skjuta halvdana skott. Men när han får göra mål, då mår Malmö bra kan jag säga. Och de har 4 raka, 12 poäng. De går verkligen som tåget. Och det tror jag att man kommer göra hela säsongen faktiskt. Vi tar fantasy lite snabbt. Jag fick 59 poäng. Det här är mitt lag. Cornelius hoppar in där. Jag hade Majed som inte fick en enda minut mot Varberg. Det här laget är ju bara lika sorgligt som mitt liv just nu. Så vi går vidare. Topp 10 har vi här som ser ut så här. Samma ledare i form av Darin som är med här. Vilket är kul. Packans pojkar får 91 poäng, vilket är det mesta i Gracie-ligan i topp 100. Jag kollade inte bakom topp 100, så det är därför jag inte vet. Men han fick i alla fall 91 poäng. Ett jättefint lag utan chip. Och stor klass på det här laget. Det är vid såna här perioder som man känner att, var det här verkligen det jag skulle lägga mitt hjärta till? Var det här jag skulle, det här är mitt största intresse jag har. Allsvenskan, men framförallt huvudfokus AIK. Det är min klubb, de är supportrar. Och såna här lägen tänker man bara att, tänk om jag hade varit en sån här tråkig jävla lallare som inte har den här passionen för ett lag. Det hade varit skönt i den här tiden, det ska jag väl måste säga. Det hade varit jävligt skönt, och det är det jag tänker på främst här. Att man kan må så bra efter en derbyvinst, och sen kan man andra veckan liksom vara här på botten igen som man var innan derbyt. Det är en tuff period, och som jag sagt innan, såna här perioder ska man också vara med om som supporter. Och jag förstår knappt hur folk som håller på, även Helsingborg till exempel, hur de liksom har överlevt. Hur fan skulle man må om man hade varit i den sitsen? Jag vet inte, och kanske där om 2 år, ingen aning. Klart slut!